hej och hjärtligt välkomna till den här säsongens sista avspark Kronoberg. Som ni ser så har vi en Mr. X med oss här i studion idag. Istället för Hasse så har vi ju Jerry Holmbäck med oss, som ni förmodligen alla känner till, va? För du är en lite lokalkändis än så. Ja, det var du som sa det. Gött att vara tillbaka, eller? Ja, absolut. Mm. Det är lite nervös här man ju. Efter så jag sitter här lite som halvexpert då istället för Hasse. Och Hasse har ju skött sig utmärkt här på våren. Så. Ja. Vi får se. Ja, nej, vi ser fram emot detta. Hoppas ni också gör det. Som vanligt så ska vi ju gå igenom föregående veckas resultat och så vidare. Och prata om ett par intressanta matcher som har spelats. Däremellan så har vi ju ett litet mellanslack med lite intervjuer och så vidare. Dagens avsnitt kommer handla väldigt mycket, eller helt och hållet, om Division 4 Sydvästra. Där vi båda är hyfsat involverade. Lite intervjuer från Sandsbros tränare, Hovmantorps, Ray-Bans och även Växjö Norra. De uttalar sig lite om deras tankar om serien så här långt, och vi kommer väl flika in en hel del med där, kan jag tänka mig. Efter det så har vi kommande matcher och inför stundande uppehåll här då. Så vi kör igång direkt med Växjö DFF och deras hemmamatch mot Madersjö. De torskade med 2-1. Det var nog inte riktigt planerat. Jag trodde nog att de skulle klara det, men det är ju kul att serien ändå hålls vid liv, så att det inte är två lag som bara drar ifrån och ja, helt enkelt springer iväg från de andra. Så att vet ju också att Växjö DFF hade rätt mycket sjukdomar och skador i truppen, så att det påverkade ju såklart. Men ja, de får studsa tillbaka helt enkelt till kommande match här. Nu är väl de med Mariebo också där, va? Ja, precis. Det är ju ett lag som de slog nu senast, för någon omgång sedan. Men IFK Kalmar kommer bli tuffa. Men vi går vidare till Ljungby som spelar 0-0 hemma mot Limhamn Bunkeflo. Och det var, visst vad jag läste på Twitter och i Smålandsposten och så vidare, så var det ju en 0-0 match som skulle sluta 5-6-0 i alla fall till Ljungby, men otroligt ineffektiva, visst. Ja, jag läste också om det, och Limhamn Bunkeflo hade ju jublat när slutsignalen gick, som om det var en seger. Så att, nu har man ju läst på Ljungbys Twitter också, ska jag poängtera, så att och då kanske man är lite partisk också. Men vad jag har hört från de som såg den också, så var Ljungby det bättre laget helt enkelt. Vi har en intervju här med Ljungbys Johan Frisk. Han berättar lite om matchen. Ljungby IF, Limhamn Bunkeflo precis avslutad. Matchen slutar 0-0. Ljungbys mittfältskrigare Johan Frisk. Detta var väl kanske en match ni skulle vunnit, eller vad säger du? Jo, absolut. Det tycker jag. 0-0 känns som en förlust idag. Likadant som förra veckan när vi kryssade borta mot Osaby. 6 poäng hade vi velat ta i de här matcherna, blev det 2. Och tanke på så många chanser som vi har, så tycker man att vi borde i alla fall minst kunna peta in en. Men jag tycker inte man kan skylla på otur heller, för det är oskärpa och oskicklighet när man missar så pass många chanser som vi får idag. Jag tycker ni spelar bra ute på planen. Men ni har just nu förtvivlat svårt att göra mål. Du säger oskicklighet och så här. Är det något mer som du ser? Är det något ni kanske borde träna på extra? Eller vad tycker du? Jag tror inte faktiskt att något annat lag nöter så mycket avslut som vi gör när vi har positionsanpassade träningar. Och vi får ju verkligen chans att träna på det. Men som sagt, det är svårt att förklara. Träning är en sak och match är en sak. När det väl börjar sätta sig i huvudet så kan jag känna att jag tycker inte man ska prata så jäkla mycket om det egentligen. Att nu är det en ny match nästa vecka, och då får vi vila upp oss och hinna göra några klassar där istället. Vårsäsongen är ju snart slut. Vad tycker du om Ljungbys prestation hittills? Nej, de första 5 omgångarna var ju inget vidare faktiskt. Vi hittade inte vår trygghet i spelet och vi var väldigt mycket långt. Men det är egentligen känner att vi har varit väldigt starka egentligen de senaste 6-7 matcherna. Så det är väldigt positivt inför fortsättningen. Men sen ska givetvis poängen rulla in och målen komma också. Tack till Johan Friis för idag, och jag önskar lycka till i nästa match då ni åker till Höllviken. Amen, tack. Ja, det var väl ganska kloka ord där. Det är inte bara otur när man missar så många lägen, och det ligger någonting i det. Och det är konstigt med, för de tränar väldigt mycket avslut, vet vi ju. Så att, ja, det är väl lite tillfälligt. Kanske ketchup-effekten nu mot Höllviken borta. Vi får ja, se. Det är tufft. De ligger ju tvåa där. Så att det är ju kanske en av seriens svåraste bottenmatcher som stundar för Ljungby IF.
Ja, men vi får se hur det går. Vi går vidare till division 3 sydöstra. Där vi har Reppe i topp. De slog, eller jag i alla fall med i toppen som vanligt. De slog Växjö BK med klara 4-1 och Pontus Andersson gjorde hattrick där och ledde där med skytteligan också på 9 mål. Ja. Och det är jäkligt starkt. Vi lägger ju rätt mycket tid på Reppe där, men det förtjänar de. Ja, jag såg den matchen gjorde jag. Och skillnaden mellan BK och Reppe den matchen var ju faktiskt att BK sätter inte dit sina chanser. Nej. Det gör Reppe. Det är lite så också att Reppe har, nu har Reppe lite bättre också ska poängteras, men de har lite medstuds om man säger så. Medan BK får jobba enormt för att göra mål och släppa in väldigt billiga mål också. Så att 4-1 var lite för stora siffror, men Reppe var lite bättre. Kul för Reppe och tråkigt för BK. Något som jag också kan tycka lite tråkigt var att det var bara 80 personer på plats där på den matchen. Det är lite trist. Vi har ju höjt rätt många lag att de har mycket publik på matcherna. Och visst kanske resultatet spelar in en del, men det är ändå ett Växjö-derby. Kanske var det någon fotbollsmatch på tv, vad vet jag. Men 80 personer på derby, det är ju bedrövligt. Det är för dåligt. Vi kikar med på Älmeboda. De slog Älmhult med 3-0. Ja. Och haka på i toppen. Jag kan tycka att de kan man kräva mer av. Ja, absolut. De har ju väldigt bra framåt av dem med Allen och Enes. Och, nu hörde jag att Katenda skulle vidare till belgisk lag och provträna. Men det kan vi ju ta en annan gång. Jag tycker vi kikar vidare på den andra division 3-serien där vi har Gransholm och Moheda. Och Moheda lyckades på något vis slå Myresjö borta med 4-1. Det var starkt. Ja, det är ruggigt imponerande att åka upp till Myrvalla och vinna med 4-1. Axel Nilsson gjorde 3 mål där, såg jag. Så att Moheda, de har ju 9-1 här nu på de 2 senaste. Även om de mötte Mjölby då, som låg sist matchen innan. Men känns som Moheda är på G. Salm. Ja, man måste nog vinna hemma mot Aneby faktiskt, om man ska vara ärlig. Det var lite kaos där med domare och grejer, så det kanske var något sånt som påverkade, satsa lite grill i huvudet där, men visst var det så, det var en domare som... Det är lika för båda lagen. Ja, jo, det är sant, verkligen. Vi får väl se hur det går här i framtiden, men som sagt, Moheda kommer nog ta lite fler, nu har de Hjulsbro borta nästa, eller hemma nästa match. Och det är också ett topplag som kanske kan tvåla till, det borde ha jäkla självförtroende med sig i den matchen. Elitfyran har vi ju efter det. Och där har vi ju Åryd och Alvesta som, och även Rydaholm som är med och krigar i övre delen av tabellen. Och det ser väl lovande ut för båda lagen måste jag ändå säga. Alvesta vann med 4-0 här nu senast och Åryd vann med 2-0 och har två tuffa matcher här kommande omgång som vi kommer gå in på lite senare. Men vad tror du om deras chanser i framtiden här i kommande till hösten till exempel? Du tänker på Åryd? Ja, både Åryd och Alvesta. Åryd är ju en jätteöverraskning för min del. Jag tycker de har ett helt okej elitfyrarlag. Men att de ska ha spelat in 20 poäng redan är imponerande. Alvesta mötte vi innan serien och så att de har kvalitet för att vara uppe. Och sen är det ju viktigt att sånt som Elmedin Kvedic gör mål. Så att jag tror faktiskt att både Åryd och Alvesta kan vara med och även Rydaholm tror jag kommer komma under hösten här. Ja, det ska bli spännande att följa. Vi lämnar division 4 sydvästra till lite senare då och går vidare till division 5 sydöstra istället där vi har Lessebo. Och vi har ju pratat väldigt mycket om Lessebo och Jocke Ivansson, men jag tänker lyfta en annan kille här, Johan Engman, en målvakt i Lessebo, född 99, som enligt rapporter tog en straff vid 1-0 överläge då, så att och matchen slutade 2-0, så det var en väldigt avgörande. Kul att det är fler än Jocke där ute som kan prestera i Lessebo, och det går ju bra för dem, så att vi håller tummarna att det fortsätter även så. Ja, de kommer gå upp Lessebo tror jag. Sen måste jag faktiskt säga, även om inte de är lokala, så är det tråkigt att se ett sånt gammalt anrikt lag som Emmaboda ligger så pytill i division 5. Det är ju inte så länge sedan de var i trean och hade Lasse Johansson och Lukas Nilsson och Kallner och allt vad de hette i laget. Ja, det är trist.
Vi får väl se, det kanske studsar tillbaka. Börja om från början. Vi går vidare till den division 5 syd, eller södra, som vi har Rottne och Åby Tjureda, Åseda. Det är rätt många lag där som ligger runt omkring, men där Åseda faktiskt enligt mig redan har tagit seriesegern. Det är inget lag som kommer att komma i fatt om faktiskt. De vann igår mot Norrhult botten med 4-2 i ett påförande tufft derby. Så det var nog det som fällde av, medan Rottne spelade 2-2 mot Ingelsta. Ja. Så att, ja, det blir ett krig om kvalplatsen upp helt enkelt. Där tror jag dock Rottne kan vara det laget som tar den helt enkelt. Ja, så får vi hoppas att Araby och Furuby repar sig här på hösten och fixar en nytt kontrakt. Vi pratade om det förra programmet, att Furuby, det visslas, det tisslas och tasslas lite om att de ska få in lite folk till hösten. Vi får väl se hur det blir med det. Vi kikar på Division 5 sydvästra. Som vanligt Grimslöv och Vederslöv fightas och kommer göra upp om den som avancemanget. Grimslöv spelade 3-1 borta igår och Sebbe har alltså gjorde inga mål. Var med då? Nej, jag vet inte. Det känns lite så som han kanske inte var där. Jag vet inte. Men det var lite ovanligt. Men det är ju starkt ändå då att kunna vinna utan att sin främsta målskytt gör mål. Så att det, ja, det, och Vederslöv lyckas ju bara vinna med 1-0 mot Vissland där hemma. Så att, ja, det kommer bli en kamp ända in i slutändan där. Det är helt övertygad om det. Med det så går vi in på Division 4 sydvästra, och som sagt, vi har lite att prata om den där, för den har ju sett annorlunda ut. I början så låg ju SUF sist med 3 raka förluster, och Ryssby låg i topp med 2 raka vinster och 1 oavgjord, och nu ser det lite annorlunda ut, och det kommer kanske fortsätta se förändras, eller vad tror du, Jerry? Jag hoppas den förändras, för att vi då är ju inte alls bra till, och vi är ju inte alls nöjda efter 10 omgångar. Vi har ju mött alla lag här nu utom Fosseda som vi möter idag, och SUF är ju, tycker jag, det bästa laget vi har mött. Sen tycker jag Homantopp, Sandsbro också starka lag. Så att det kommer nog hända jättemycket i serien framåt hösten, och även kanske redan, det är så tätt här nu och många har ju 2 matcher kvar. Och det är en del som reser iväg, och det är skador, avstängningar och så vidare. Precis. Så att jag tror inte den sista skrällen, om man säger så, nej, fast det kanske inte är någon skrälla i den här serien, har kommit, utan och det ser man ju igår, Ryssby åker och tvålade dit Homantorp med 5-1 på bortaplan. Det hade väl kanske inte många trott på förhand. Mycket starkt utav Ryssby. Ja, det får jag faktiskt hålla med om. Jag spelade själv i den matchen där, och jag lyfte på hatten för Ryssbys insats. De gjorde det förbaskat bra och skapade mycket och gjorde det svårt för oss som de gjorde. Så att det var, men så är det. Ibland vinner man, ibland förlorar man. Det är bara att studsa tillbaka och ta nya tag nästa match. Vi har ju även varit ute och snackat lite med tränarna i de olika lagen, och vi går in på de inslagen nu direkt. Är serien så intressant som ni förutspådde när ni kom upp i 4? Den är absolut minst så intressant som vi förutspådde, så den har väl överträffat alla förväntningar. Jämna matcher, bra matcher och tuffa matcher, så det är kanonkul. När hösten närmar sig nu och den slutar, vilka lag är i topp då? Vilka som är 2, 3, 4 vet jag inte, men etta hade jag tänkt att det i Freiburg skulle vara, och det tänkte jag säga så länge det finns en teoretisk chans. Hur ska man vinna serien då? Räcker det bara med att slå de andra, eller? Det gäller nog att försöka tappa så lite tank som möjligt. Se till att de andra inte får 3 poäng. De kommer undan med kryss de matcherna, man kanske är lite sämre. Har Division 4 sydvästra som 11 lokala lag blivit så bra som ni trodde från början? Det tycker jag absolut det har blivit. Man hade i sig stora förväntningar på den här serien med tanke på lagen här omkring och duktiga lag. Men det har absolut levt upp till förväntningarna, så jag är mycket nöjd med både våra motståndare och oss själva än så länge. Norra började ju ganska bra. Nu har ni och Sandsbro kommit i fatt. Det finns flera lag som utmanar, är det inte så? Absolut, och jag tror det är bara början i den här scenen så länge, den kommer svänga kraftigt. Sen har några fått en väldigt bra start och det har varit väldigt tydligt. Men jag tror att vi kommer få se fler förändringar innan säsongen är slut. Ja, Division 4 sydväst har ju blivit en precis så jämn serie som vi förutspådde. Och kommer förmodligen att leva vidare även in på hösten. Det är nog ingen tvekan om det.
Jag tror att det lag som har bäst förutsättning att vinna serien, det är nog de som lyckas hålla sin offensiva kapacitet i god trim och även undvika att hamna i en svacka, det vill säga efter en förlust är det viktigt att kunna studsa tillbaka igen. Och de som lever upp till den devisen kommer nog kunna parkera i topp på tabellen så småningom. Om det är något lag som du skulle kunna tro vara högst upp, vilket är det i så fall när du ses på serien idag? Ja, du har ju två lag som har producerat mycket fram, som har en hög offensiv kapacitet. Både Växjö Norra och Reitan har gjort det bra så här långt med flera. Men kan de hålla ordning på försvarsspelet så är det självklart att de blir ganska giftiga. Absolut. Division 4 har blivit precis, ser ut precis som jag trodde det skulle göra. Att det är många lag som är med och slåss högt uppe. Och tyvärr så hade jag förväntat mig de sista matcherna att vi skulle ha någon poäng till. Vi började väldigt bra och har tappat lite på slutet här nu. Men som helhet så tycker jag nog serien ser ut precis som den som jag hade förväntat mig. Vem vinner serien till hösten då? Jag tror att slutsegare så kommer det stå mellan SUF och Ray-Ban. Och förhoppningsvis är vi någonstans uppe och krigar så länge som möjligt också. Mm. Ja, det är ju en jämn serie. Det är ju alla medvetna om och det verkar ju som att alla är införstådda på att det kommer bli tufft. Vilka tror du vinner i slutändan av den här serien då, Jerry? Jag hade tippat innan säsongen att Håmantorp skulle ta det. Och tycker de, trots att de nu fick Stordäng igår, så tycker jag ändå att de borde vara med uppe i slutändan. SUF också. Alltså, det är jättesvårt. Mm. Jag känner nästan liksom att alla lag kan vinna den här scenen. Mm. Och jag känner lite att om vi skulle vinna kvällens match så nu är först och främst så gäller det att vi kommer på säker mark, men vinner vi ikväll har vi inte jättemånga poäng, så det är väldigt väldigt många poäng upp då, så att det är en väldigt väldigt jämn serie och jag tror att det kommer svänga rätt mycket i hösten, så att Guddap har också gjort det riktigt bra, så man skulle kunna rabbla upp alla lagen faktiskt. Jag tycker det här är så här, både Division 4 serie har jag inte sett i alla fall på många många år. Fantastiskt bra. Om du får plocka ut någon spelare eller sådär som du känner håller hög kvalitet eller vad man ska säga. Är det något du har ju ändå varit med och sett de flesta lagen nu, va? Ni har ju mött alla. Har du vi har mött alla utom Fossera då, som vi mötte ikväll. Och, jag är jätteförtjust. Det är Jesper Engstrand i Håmantorp. Fantastiskt yttermittfältare som nu vet jag inte vad som ligger bakom att han spelar i Håmantorp, men han borde spela högre upp. Tycker till och med alltså Ljungby borde kika på honom. Sen om han vill eller inte, det vet jag inte, men sen SUF har ju några fantastiska spelare har de. Tycker Tony Ringberg är livsfarlig i Ryd. Sandsbro tycker jag har gjort det jättebra också. Många intressanta spelare. Thomas Andersson där har ju verkligen fått ihop det i Sandsbro. Alltså. Jag har sett Sandsbro där. Jag tycker det är ett genuint ett lag faktiskt. Jag blev imponerad av deras insats mot Ray-Ban där borta. Det var, måste jag säga. Så att, ja, det finns många bra lag och det är ju det som vi vill ha. Vi vill lyfta hela Kronobergsfotbollen till en högre nivå. Så att det ska bli, de som går vinnande ur den här serien och går upp än kommer ju definitivt ha förtjänat den på alla sätt och vis. Det är ju inget snack om den saken. Ja, men så är det ju. Och sen vi pratade lite innan om att BK Reppe, att det var dåligt med folk där, men alltså är det någon serie där det är mycket folk i så är det ju denna. Alltså. Mm. Jag tycker det pratas mycket om den här serien och det är bra publiksiffror för de flesta matcherna. Ja, det är ett stort intresse faktiskt. Mm. Och det är jäkligt kul. Och välförtjänt också, måste man ju säga. För det är kul att vara delaktig i den här scenen. Här. Precis. Om vi kikar på lite kommande matcher här. Vi har ju Ryd Ray-Ban. Och där har vi ju... vad tror du om den helt enkelt? Ja, Ryd är alltid bra hemma. Sen Ray-Ban, man vet inte. Det är lite, börjar bli lite sommaruppehåll. Jag vet inte alls vad de ställer upp med för lag. De har ju en del spelare som är resa, en del i jobbet så, men det kommer säkert, det kan gå som i alla matcher skulle jag säga, det kan gå lite hur som helst faktiskt. Vi har Norra SUF, intressant toppmatch. Lite där också, kan gå lite hur som helst. Samtidigt så känner jag att SUF är
känns som de är betydligt bättre på konstgräs än naturgräs, där de får spela sin snabba tekniska fotboll. Det går verkligen. Ja, men det går verkligen under. Vi mötte dem sist här och det var ju fantastiskt fotboll de spelar, får man ju faktiskt säga. Så det, ja, det... Några har haft lite problem med lite skolavslutningar och lite resor och lite sjukdomar och skador, så att det har ju nog inte SUF riktigt på det sättet. Jag tror det känns som att SUF är lite mer, vad ska man säga, professionella på det sättet, utan det här verkligen inga, ska du missa en match så krävs det nog något alldeles extra där för att liksom bomma det. Mm. Ja, men så är det ju. Lite det jag tror de kommer vinna på i längden i den här serien, att de är så pass dedikerade till att verkligen prestera och vinna. Det märks att de har en professionalism på något sätt som de andra lagen kanske inte har på riktigt samma vis. Men SUF är ju, alltså rent fotbollsmässigt tekniskt, så är de ju bästa laget i serien. Sen har de ju lite problem med positionsspelet och sådana bitar emellanåt. Men alltså, ja, de är det laget som är imponerat mest på. Vilket, innan vi rundar av här nu till kommande matcher, vilket lag blir höstens lag? Kan du säga någonting om det? Det blir Slätthög. Det är så. Ja. Jag misstänkte nästan att du skulle svara på den frågan. Men... Nej, men vi har inte fått det att stämma riktigt. Man ska inte skylla på det, men vi har haft extremt mycket skador också på väldigt viktiga spelare. Men jag tror att hösten kommer bli vår. Sen får vi se hur långt det räcker, men vi är jäkligt revanschsugna efter en rätt så svag vårsäsong, får man ändå säga. Även om jag tycker att vi har höjt oss de senaste matcherna här. Ja, nej, vi säger väl lycka till där helt enkelt. Vi kommer ju stöta på varandra fler gånger. Ja. Och givetvis ni andra där ute, lycka till med den här serien helt enkelt. Det är ju det som kommer bli spännande att se i slutändan, vilka det är som tar steget upp och vilka som kvalar. Det, ja, och vilka som åker ur. Och vilka som åker ur givetvis också. Så är det ju. Vi går vidare då till kommande matcher. Växjö DFF har en bortamatch som... Ja, Där måste det bli tre poäng helt enkelt. Och, som Hasse brukar säga. Och Höllviken tar emot Ljungby hemma. En toppmatch, eller i alla fall Höllviken är ju topplag och Ljungby ska säkert kunna göra det svårt för dem. Det hoppas vi och tror på. Elmebol och Linneryd har Ronneby borta. Reppe tar emot Nybro ikväll och Älmhult Växjö BK. Så att det ska bli Älmhult Växjö BK är ju livsviktig. Liksom. Man pratar om 6-poängsmatch, men det är nog en 12-poängsmatch för BK. Alltså, ska BK ha någon chans så måste de ta 3 poäng på Älmekulla. Jajamän. Gransholm har en tuff bortamatch mot Värnamo och Moreda som sagt kan ju ta ytterligare en jävligt fin skalp om de lyckas ta poäng till och med hemma mot Julesbro. Med den här formen så är det inte omöjligt, absolut. Och ja, vi går vidare till 4 Elit. Där har vi ett toppmöte mellan Alvesta och Gislaved. Den blir extremt viktig för att haka på i toppen där. Kanske till och med blir en sån här typisk kryssmatch. Vi får se. Derby, Åryd Haif. Tuff. Ja, eller vad tror du? Är det en solklar etta? Nej, behöver det inte vara. Derby. Ja, verkligen. Vi har även Gnosjö Alvesta som ska ses som en viktig och toppmatch där också. Så de har 2 riktigt tuffa matcher här i kommande omgångar. Ja, viktiga matcher i Alvesta nu innan uppehållet för SAS och grabbarna. Mm, verkligen. Men, vi går vidare till Division 5 sydöstra. Lessebo, det är ju Torsås leder och Lessebo ligger 3. Där borde nog knipa 1 poäng i alla fall. Det är en Torsås erkänt bra på hemmaplan. Så att, ja, vi får väl se vad Jocke och grävarna kan göra åt det där. Vi håller tummarna. Går vi vidare till Division 5 södra så har vi ju ett Åseda som kommer mangla över Åby Tjureda faktiskt, tror jag. Jag har inte sett om Åseda spelar i sig. Ingen aning. Jag har väldigt dålig koll på den här serien för att faktiskt säga. Men vi hoppas även att Rottne kan ta poäng i toppen där. Vi går vidare sen till Division 5 sydvästra. Där har vi ju ett getingbo och matcher. Men jag tror inte det kommer se annorlunda ut i serien efter de här matcherna heller. Faktiskt Grimslöv och Vederslöv kommer vara på i toppen utan tvekan. Vi får se om Sebbe lyckas tvåla in ett par kassar till där. För han ska ju, enligt Hasse i alla fall, ska han komma upp i en 30-35 baljer. Så vi får väl se. Med det sagt så är vi klara för idag. Och ja, tack att du tog dig tid att komma hit.
Tack själv. Och lycka till i fortsättningen. Tack. Vi önskar givetvis er lycka till också i fortsättningen och hoppas att vi ses igen till hösten. Ha en riktigt trevlig sommar. Ha det gott.